Africa, to Asia, to South America, wherever. I don't care. We don't care. Du har inte uppehållstillstånd, så du får inte vara här. När ska du åka tillbaka till det där landet som du ska asylprövas i? Vad är dina tankar? Så får vi se om vi kan godkänna det här, för du har inte uppehållstillstånd. Individen kan inte och ska inte ifrågasätta. Man kan inte göra något för alla. Men varför ska man inte? Man får ju förstå att det här är ingen frivillighet. Om de fick välja att stanna så kanske de inte skulle åka hem. Men nu får de ju inte välja. You get on the bus and you sit down. People see you are black. They see the seat is free, but no one will come and sit beside you. Det är en väldigt svår kamp, men det är trots allt bättre. Att vara drabbad av orättvisan och kämpa mot den, än att vara en av dem som skapar Orat visa.